11. Från okänd orten 6 juli 1793. Jag lämnades ensam i rummet med den bundna. Ansiktet brände av de slag jag fått. Mitt bröst hävde sig efter luft. Och först när flera minuter gått och jag hämtat andan hörde jag hans. Tankarna på de ogärningar jag stod i begrepp att utföra mot denna yngling som kunde varit min bror fick paniken att blossa upp inom mig och jag flydde det lilla stenhuset. Min värld syntes ingenstans. Jag hade sagt honom sanningen. Flera gånger hade jag sett Emanuel Hoffman med van hand skala bort skinn och muskler tills benet var blottat, fästa klämmor om ådrorna, ta spjärn med sitt knä mot den sårade axel och efter några drag med sågen låta lämmen falla ner i riset, varpå såret kunde förbindas. Långt ifrån alla överlevde lemlästningen. Andra dog under konvalescensen. Röta letade sig in under stygnen och fick stumpen och svartna och osa. Därefter kom döden i feber och frossa. Aldrig hade Hoffman låtit mig göra ingreppet själv. Vi nöjde oss båda med att jag räckte honom de verktyg som hamnat utom hans räckhåll. Hur skulle detta någonsin lyckas mig? Jag tog vägen förbi den lada där vidundret Magnus stod fjättrad. Väggen var så gisten och torr att stockarna krympt från varandra och lämnat springor. Jag kupade händerna om ögonen och stirrade in i mörkret. Snart kunde jag se honom. Han reste sig långsamt när något djuriskt sinne lät honom ana att han blev betraktad i löndom. Det tycktes mig som om han såg rakt på mig och mötte min blick med hungriga ögon. Han andades genom öppna käftar och inom kort började slemmet och rinna mellan de gula betarna. Jag såg mig själv på marken med honom över mig. Mina fötter mellan hans käftar, tugga för tugga, vidare upp längs smalbenen, knäna skålar knäckta som nötter. Jag började gråta igen, kära syster, när jag insåg att det inte var mod jag behövde för att stycka en annan människa, utan bara fegheten att rädda mitt eget skinn till varje pris. Den kom till mig alltför lätt. Invid fontänen drog jag mig till minnes den skrift jag fått av Hagström. Jag skyndade mig till mitt rum, vände kappsäcken ut och in och började läsa så kvickt jag förmådde. Här fanns hjälp. I text och bilder på mångahanda ingrepp, även amputationer och de verktyg som fodrades. Kanske skulle professorns omtanke än en gång bli min räddning men tungan. Ingenstans fanns någonting sånt beskrivet. Jag föreföll utlämnad åt mitt eget huvud. Det största problemet föreföll mig vara att hejda blodflödet. Att låta åder är av godo för att behålla en människa vid sunda vätskor, men bara upp till en viss gräns. Trots att Hagström inte beskrivit något dyligt i sin text, valde jag att göra som Hoffman lärt mig. Han kallade den miasma, de osynliga gaser som stiger ur orenheter djupt under jord, ner i de friskas lungor och in i de skadade sår. Jämt och ständigt skickade han mig för att skaffa de ting som bäst hjälpte, och jag begav mig att söka efter ett skafferi. Ingenting som doftade som vinäger stod att finna. Men bortom de tomma hyllorna fanns ännu en dörr och bakom den ledde en trappa neråt till en källare. Jag fann ett knippe fyrstickor att lysa min väg under valven och när jag höjde lågan över mitt huvud såg jag rader och åter rader av dammiga flaskor. Detta var en vinkällare. Och även om det var vinäger jag bett om hade jag åtskilliga gånger tillverkat dylik för Hoffmans räkning genom att låta vinskålar surna i slutna rum. Jag samlade så många flaskor min famn kunde rymma. Granar hittade jag i skogen, liksom enar. Jag behövde inte gå långt. Granriset strödde jag på golvet kring den bundne och enriset rullade jag till en kärve som jag satte eld på tills den pyrde och spred en tjock, vit rök. Jag lät röken fylla rummet innan jag stampade ut de glödande barren. I schatullet under bordet fanns alla de ting jag sett hos Hoffman. Även om dessa var renare och föreföll knappt använda. Här fanns tängerna, sågen, knivarna. Jag testade bladens ägg mot min vänstra tumnagel och fann dem skarpa. Jag ämnade nu att ta hans tunga, kära syster. Jag knöt loss den rem som höll en träpinne fäst mellan hans tänder, lyfte ut den våta boll av tyg som pressats in där bakom och lossade binden som knutits för hans syn. Jag gjorde en liten eld i rummets härd och låg spiselkroken så att lågorna slickade den. Sakta antog den en lysande rådnad. allt klarare vart efter att värmen steg. Jag tällde till en kil av ett vedträ och pressade in den mellan hans kindtänder för att hålla käken öppen. Jag lade hans huvud i vinkel för att inte blodsutgjutelsen skulle rinna ner i strupen. När jag lyfte kniven skälvde mina händer så illa att jag misströstade. Med fingrarna trevade jag i hans mun, varm och fuktig, bara för att snabbt finna tungan omöjlig att få grepp om. Gång på gång slant den hala spetsen mellan min tumme och mitt pekfinger. Jag mindes känslan av att försöka få grepp om ödlan i sitt glaskärl högt upp på Skinnarvikens berg. Jag gav upp, lade ner kniven och gick ut ur rummet. Jag tog en av vinflaskorna, en Tokajer. Slog halsen av den i brist på annat sätt att avlägsna korken och drack tills det brände i svalget och min vita linneskjortas bröst blöttes. Solen var på väg ner. Ännu inte kväll, men nära. Jag satt med händerna om mina knän och vaggade fram och åter. Först då hörde jag honom. Från rummet bakom mig. Bara några få mumlande ord genom det fruktansvärda rus som tvingats på honom. Han talade i sömnen sluddrigt. Vi är inte betrodda. Jag kunde knappt klara det jag blivit föresatt med patienten lealös. Med honom vid sands skulle jag inte ha en chans. Jag flög upp från min plats, styrkt av vinet. Det glödgade hjärnet fyllde rummet med sin lukt, tydlig även genom oset av enris. Jag vände hopplöst den lilla fältskärkistan överenda och började rota igenom de utspridda instrumenten. I min enfald hade jag lyckats hjälpa mig själv. Jag såg snart de verktyg jag borde använt. Här fanns både tång och sax. Jag raffsade dem åt mig, fick tag på tungan mellan tångens käftar, bara för att konstatera att dess rot fortfarande befann sig utom saxens räckhåll. Jag sprang tillbaka till de utspridda instrumenten tog upp en liten hammare och en mejsel med trubbig spets. Det jag nu stod i begrepp att göra hade jag sett Hoffman utföra på någon av sina olyckliga patienter i mindre skala, även om min mage vänt sig vid åsynen. Jag vred hans huvud så att käkens sida låg dikt mot underlaget, placerade mejselns spets mot tänderna längs käken, blundade så hårt jag kunde och slog med hammaren tills jag hörde tandrötterna rämna. Jag flyttade mejseln och slog igen och igen. Till slut återstod bara sargat tandkött och flisfyllda hål där handraderna nyss suttit. Nu hade saxen plats att nå. Jag klippte av hans tunga så nära dess rot jag kunde komma. När jag sträckte mig efter eldgaffeln glömde jag mig, grep den först med bara handen och kände för första gången sedan Karlskrona stanken av svettkött. Jag svor lindade min rockarm om skaftet och förde in den vitglödgade metallen i strömmen av blod som stod i gapet. Först nu skrek han, kära syster, och det var ändå inte det värsta. Det värsta var när han slog upp sina ögon och såg rakt på mig. Den blicken ska följa mig till graven.